I ett företag så är en heltidstjänst 36 timmar per vecka. Så jag börjar med att skriva 36 timmar sådär, bara för att komma ihåg. Hur många timmar i veckan arbetar Måns som har 2/3 tjänst? Så då har jag alltså 36 timmar som en heltid. Och sedan så har Måns 2/3 av det här. Så jag ska multiplicera med 2/3 på det där sättet. Och här så ska jag beräkna det här. Och enklast är då att hitta ett sätt att förenkla. Jag vet att 36 går att dividera med 3 eftersom att siffersumman här 3 och 6, det blir 9. Och siffersumman 9 går att dela med 3, alltså måste siffran 36 också gå att dela med 3. Och 36 dividerat med 3, det är 12. Så det här kan jag skriva om som 12 multiplicerat med 2, det vill säga 24 timmar. Så i A så har vi svar. Måns arbeta 24 timmar. Sådär. Tycker man att det här blev svårt så kan man ju tänka sig så här att om 36 är en heltid. Vi kan skriva alternativ här. 36 timmar är en heltid. Så tänker jag mig att jag delar upp den här heltiden i 3 tårtbitar. Så om jag tänker mig att jag gör en cirkel så här. Nu blev den här lite dåligt ritad. Så. Jag gör en cirkel. Det här är då heltiden 36 timmar. Varje sån här liten tårtbit är då 1/3 av 36 timmar. Då måste det här vara 12 timmar. Det där vara 12 timmar. Och det här vara 12 timmar. 3 likadana delar som tillsammans ska bli 36 timmar. Och Måns, han arbetar då 2 sådana här tredjedelar. Så tar jag den här tredjedelen och den här tredjedelen, alltså 12 plus 12 lika med 24 timmar. Sådär. Vilket sätt man räknar, det tycker jag inte spelar någon roll. Bara att man har en logisk plan och att man kan förklara och visa hur man har räknat. Så är båda två här lika bra. I B så har vi Ida som har en halvtidstjänst i ett företag där heltidstjänsten är A timmar. Skriv ett uttryck för antalet timmar som Ida arbetar per vecka. Så vi har en heltid som är A timmar. Sådär. Vi kan skriva istället för H så kan vi skriva timmar här så blir det kanske tydligare. Heltid, det är A timmar. Så. Ida har en halvtidstjänst. Så betyder det att hon arbetar hälften av alla de timmar som en person arbetar som arbetar heltid. Så hur mycket arbetar då Ida? Skriv ett uttryck för antalet timmar som Ida arbetar. Då tar jag antalet timmar som en heltidsarbetare arbetar. Och så delar jag det i 2. Så får jag veta hur många timmar Ida arbetar. Så svar. Ida arbetar A genom 2 timmar.